Sound. Shoot, shoot, shoot. That way. Yeah, that. My bitch too foreign in a visa. I don't need her. Pull a truck out with an eater. Two seater. What's good, y'all? It's Kurdish gang. Minus Lil Nas X. Exakt, så idag kommer vi göra Black Girl Tag. Och det är några frågor som vi kommer svara på om vår blackness och så vidare. Ska vi göra vår köpsvenska? Ja. Okej. Så är ni i ett hår naturligt, relaxed eller textlaxed? Vi skiter i textlaxed. Naturligt. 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 När gjorde ni er big chop eller har ni varit såhär natural hela ert liv? Vänta, ni har inte varit naturligt hela ert liv. Fast de gjorde aldrig big chop bara. Oktober 2016. Hon behöver klippa för till mycket också. Okej, nästa fråga. Vad är er favoritgrej med att vara svart? Till exempel kultur, skin och så där. Kultur. Ja, kultur. Jag gillar att alltså vi såhär trendsetters. Jag gillar att vi, såhär, att vi är trendsetters och alla vill vara som oss. Wow. Yes. Jag gillar maten, but, alltså, yes. Kulturen, maten. Alltså när ni säger kultur, menar ni såhär eritreansk kultur? Eritreansk, ja. Det är allt vi vet. Men då ser vi att du gillar. Vad finns det för bra kultur? Det finns allt! Du ser ju allt! Okej, ja. Nästa fråga. Vilken svart kvinna kan ni relatera till mest? Alltså det kan vara en fin karaktär eller så. Så jag kan inte relatera till någon mest. Någon som jag ser till? Campbell. She's so fun. And Issa Rae, because she's creative. Jag gillar Kerry Washington. Och jag har ingen. Maybe Barack Obama? Taylor Swift. Taylor Swift. Vad? Okej, kör! Okej, när känner ni er som alltså här, svarta? When you feel your blackest? Får jag ställa frågan? Vi vet inte vad jag gör! Familjen, vänner eller vita? Vita! För man sticker ut som mest då som så. Alltså min alltså här, med vita, man passar aldrig in, det är därför. Så därför känner man sig som svarta. Okej, box braids eller twists? Neither. Båda, alltså jag tycker om båda. Jag tycker folk är fett fina i box braids, men personligen skulle jag aldrig såhär börja ha det. Jag tycker om båda, jag skulle ha kunnat haft båda. Har du haft twist? Jag har aldrig haft twist. Kan du sluta? Men sluta! Okej! Alltså det är ingen bra aura idag. Ja! Vilken Real Housewife of Atlanta skulle ni connecta till mest? Jag kollar inte heller! Bara New York är roligast. Vilken tycker du? Det där är Real Housewives, inte Love & Vänta, vad sa hon? Real Housewives. Housewives? Vänta, är det Renee och dem? Jag vet inte, jag kollar inte. Okej, skitsamma. Skulle ni eller har ni någonsin dejtat en vit kille? Jag kommer aldrig... Tänk så här, tänk om det är ett ljudsplan. Och man vet aldrig vem man kommer så här bli kär i. Men alltså... Vita killar finns inte, oh my word. Jag vet, alltså... Nej och nej! Tänk igen! Jag och Kristi pratade om det här. Tänk sen när ens föräldrar blir gamla. Och sen hon bara, men jag måste ta in det till hemmet. Jag vet, och så bara... Det finns också en anledning. Älskling! Nej men det är ett måste ha ett liv. Jag vill inte ha din mamma här. Divorce, right on that spot. Nej, aldrig vita killar. I'm so sorry, Bella. Och sen han ska hämta, måste du göra en gerra varje dag? Men hur så stinker jag för helvete? Oh my gosh. Eller, när man ska deppa sina barn, han ska hämta, måste de hämta, heta någonting sånt där? Kan de inte bara heta William? Aldrig, what is that? No, alltså jag klarar inte av det. Det går bara. Oh my god,
verkligen. Gabriel, okej, men have you been, oh my god. Sätt på engelska. Okay, har ni någonsin varit tvungna att alltså, vara uppe och leta efter er barnet? Nej. Alltså jag har ju letat efter en barn. Alltså jag tappar den på skrupast ställena. Alltså jag hittar den typ. Har du sett? Nej men alltså jag har köpt en mängd hemma på mig. Jag hittar mig i bandet och det är bara. Alltså du köpte den. Jag har letat. Du var besatt av den. Jag vet. Alltså det såg att det var fejk. Ja. Vet du hur den är? Det är inte ens tyg. Oh my god. Men alltså vi borde förstå att vi köpte tyg. Nej men du skulle inte ha tyg. Jo, så här ser den. Okej, till nästa. Vilken svart kändis liknar ni mest? Alltså, vem har ni fått? Alltså, vem har folk sagt det? Sen jag får alla fått såhär, det är vita som ser det. Ja, men hon har hämtat till mig Rihanna. Fast den här har jag fått mest. Och det här har jag fått såhär, av folk på gatan. Så en gång jag såhär, träffade såhär. Det var något som, det är såhär, de delar ut det papper. Så han bara, vet du vem du liknar? Så jag bara, nej. Han bara, Tyra Banks. Och jag har fått det fett många gånger. Kolla på mig. Jag gör inte det. Men jag får den hela tiden. Jag har inte sett spanna. Och det är min. Jag har aldrig fått liknat någon. Jag tycker att det är jättebra. Jag har två Instagram-kändisar jag har valt. Ja just det. Den där tjejen. Jag tror att jag har tänkt på det flera gånger. Typ, det här är lite delat med allt. Vad ska vi göra? I don't know. Vem hatar ni mest? Miley Cyrus, Katy Perry eller Taylor Swift? Jag tror att det är Katy eller Taylor. Jag vet. Jag hatar Taylor, och för fan. Taylor är Miley är bara... Alltså vad säger han? Miley Cyrus också, hon är fett! Nej, jag vet, hon har såhär dreads. Hon är såhär... Det där var bara fake. Nej, jag vet, inte det där! Men du vet när hon såhär bara, jag vill sluta med hiphop, det är ingenting för mig, like... Hiphop! Hiphop, she might care so. Girl, hiphop doesn't want you. Ja, det är så jag tänkte också, like, girl, my man, Taylor. Taylor sanningen. Fast Katy Perry nu, men man har inte som Taylor nog mer. Men alltså, man måste välja om man har inte. Okej, så vilken male celebrity, alltså manlig kändis, har... Alltså, do you love to hate? Alltså, vem älskar ni, men hat samtidigt, typ? Alltså, någon som har gjort det problematiskt, men ni kan inte sluta lyssna på dem, så. Chris Brown. Är så problematiska på något sätt. De är antingen så här förnedrande mot kvinnor, eller så är de colorists. Eller så är de rapist. Alltså alla dessa rappare och ni som skriver free, alla de där, alltså fuck my god. Jag är så fucking nasty. För riktigt, de är där för en anledning. Typ R. Kelly, thank you so much. Jag tror du menar fuck, jag sitter och var 14, han var typ 26. Fast även om det var alltså rätt, eller om det var sant, för folk protesterade, men I don't know. Brukar ni alltså typically ha en bra eller dålig tid hos frisören? Jag har aldrig varit hos frisören i Sverige än, alltså men i Eritrea då, jag har haft dåliga erfarenheter för till exempel en gång, har du gått i Sverige? Alltså, i Sverige, ja, i Sandviken. Nej, men alltså svenska salonger. Ja, bro. Har du? Och vet ni, jag var i skolan. Alltså jag blev såhär påverkad av vita människor, för de bara, du har för tjockt hår så du måste tunna ut det. Så jag går, I take my ass till en frisör. Och jag bara, kan ni tunna ut? Och vet ni vad de gör? Alltså de tar delar av mitt hår och klipper inuti. Så jag har basically, alltså vissa delar som är kortare än andra. Och jag kommer ihåg när jag åkte till Eritrea, de bara, what the fuck is de, alltså, vad är problemet med ditt hår? Varför är det såhär olika längder? Alltså det var såhär, man skämdes och när jag tänkte på tvåka på det. Vita hade så mycket såhär inflytande på en. Hur många såhär borstar eller kammar har du tagit sönder? Speciellt de här små, de går alltid. Eller så finns det två. Två, på borste, oh my god. Ja, jag tar sönder och du vet de här små. Ja, exakt. Jag hatar dem, jag har inte hår. De blir såhär vikta. Så fucked up. Jag vet inte vad det är med en kanki då. Såhär borste igen. Okej, så hur deep är det? Alltså, how deep is it?
för er att låta någon se er i er headscarf. Det är inte ditt alltså, för mig. Alltså vad? Jag har jag gick också ut med den och jag tog selfies i den. I don't give a fuck. Men det är faktiskt här att alla tittar på din mössa. Jag svär. Vad är det högsta och lägsta? What is the highest and lowest amount you paid for braids? for braids and a wig? Alltså min måste över 500. Oh my god! Alltså för flätor, Alltså när jag flätade mig, jag gick hos ett par nigerianer för jag bara, they can braid. För jag pallade inte mycket hävers. Och så jag bara, hur mycket kostar det? De bara, don't worry about it. Och jag bara, okej, it's cheap. De bara såhär, real niggas, förstår du? Så jag är klar, det tar så här typ 5 timmar, alltså endast 5 timmar tänker jag. Och då var 2 personer flätade mitt hår. Sen, alltså i slutet, jag är min mamma där. Yeah. Så mamma bara, okej, hur mycket ska jag betala? De bara, how much you wanna get like? Så mamma bara, 500, like, det är såhär normalt. Så mamma bara, aaaaaah! Och de bara, 1000! Gud, de fick inte sina 1000 kronor nu. Vi gav dem 500, så vi bara bang. Alltså, vad säkert ni körde dit efter 50 minuter? Vänta, är det ert hår då eller deras? Nej, vi hämtade hår. Ja, men okej, då förstår jag. Alltså, helt crazy. Alltså, jag skämde så mycket ändå, men jag har aldrig behövt betala. Ja, du är inte han. Wow. Ja, men jag måste fixa mitt hår, så jag har aldrig behövt betala. Men hur mycket har ni såhär? Vad är det högsta och lägsta? 500 är högsta. Noll. Och jag betalar för hår. Högsta jag skulle betala 800. Ja. Men vänta, så ni skulle sen, om betala, ja, men om jag skulle. Ah, om du skulle. Alltså, det, jag så nej, jag paid. Alltså, det du har betalat. Ja, men, ja, men då jag har inte. Jag har inte heller. Okej, okay, har de din foundation shade på ditt, alltså, nej. Lokal? Nej. Ja. Lokal. Alltså, det är antingen för mörkt eller för ljus. Nej, de har min. De har min också. Okej, kicks typ. Lights and power! Vänta! Men kicks i jävla, de har men inte här. Eller för mig har de. De har han för mig också. Ja, den här rulliga, du vet den här som jag provade. Okej, I guess de har. Jag skulle ha. Lancome. Okej. Lancome! Okej, så har du någonsin hört frasen, is that your real hair? Ja, andra gånger. Alltså, det där är typ det vanligaste man hör. Ja, eller som liten mest. Och Annars tjejer också, vad har du för bundles? Bundles, ja. Oh my god. Jag hade lätt Jag hade bara plattat. Jag hade plattat. Jaha. Alltså, jag sa okej, så. Is there anything, alltså, är det någonting som ni skulle säga är mer maskulint med era såhär drag? Drag? Typ, er näsa eller något. Jag vet inte. Ska jag se mina ögon? Vad är det bara att jag vet inte min fucking så här. Du är såhär. Vad är det som är vanligt med det? Hon bara, bara där. Nej, alltså. Det är det här. Jag har alltid tänkt på det. Har jag breda axlar? Vem om jag hade skinnjacka? Jag tror de hade typ såhär... Vänta. Kan vi jämföra? Vänta. Har era såhär... Nej, jag vet inte. Oh my god, jag tror faktiskt jag har det. Nej, jag Okej, kanske mina. Nu hon börjar tänka. Går ni på en skola där majoriteten är vita eller svarta? Vita. Nej. Det är bara för att de är en annan byggnad, men om vi var tillsammans. Det är faktiskt, jo. Alltså, men ni den syns. Okej, kolla. Vi finns inte många smalor och ett jävla kudde. Men alltså, mestadels, där vi är, alltså innan vi är svenska. Nej, inte i vår klass, ciao! Alltså, men alltså det finns aldrig för många svenskar på vård. Jag tänkte, det här är typ det mesta som har funnits, tror jag. Oh my god. Det mesta vadå? Okej. Har ni
alltid varit confident in wearing your natural hair? Alltså, nej. Jag började inte förrän nyan. Jag började också alltså, igen. Du är till så faktiskt. Nej, nyan. Ja, nej. För jag kommer ihåg en gång, du var i åttan, yeah. Och det var såhär, jag inte visste hur man tog hand om det, men jag ville försöka ändå. Mm. Så jag går, så jag öppnar min skottstar. Jag hör några blå, alltså, det är inte platta, men såhär svenifierade killar. Yeah. Så där, de står sig i bakgrunden. Ja, jag vet vilka du menar. Afro girl! Jag bara... Oh my god, so fucking cringe! Efter den där dagen, jag touchade inte naturligt hår. Men sen i nian, I was like, I don't give a fuck. Vi hade varit i LTO. Ja, var det i söder? Ja, exakt. Ciao. Okej, men har ni fått här support från folk när ni transitioned? Ja. Yeah. Varför skulle man inte supporta? Yeah. Men alltså, man typ bara var mamma ville alltid att jag skulle ha mitt naturliga mamma. Mamma också. Like, mamma ville att jag skulle prata. Mamma ville att jag skulle prata. Jag bara, what the hell? Hur är det det? Okej, er favorit edge control. Echo-styler. Echo-styler, ja. Grejen, jag har inte provat så många. Jag tänkte inte pröva några andra. Argonaut. Fast alltså jag ser på allt, det börjar få bort mitt hår. Ja, den där gula. Jag tror inte det är så bra. Jag har helt bort det. Jag ska inte röra mig. Vilken has to go? Colored greens? Vad? Det är det som finns i allt. Harry Coppersen. Det är bara äggenversion kanske. De där långa. Ska vi äggenversion? Okej, så riktiga frågan är colored greens, cornbread, yams eller baked macaroni cheese? What the fuck? Jag har inte haft något av det. Okej. Gat. Vad var det tredje? Fett. Mm. Eller kyrå. Oh my god. Fett, jag älskar det. Jag älskar det också. Jag tror, oh my god. Jag älskar det tycker jag. Okej. Men kyrå också, jag kan äta det. Ni har bara blandat såhär när det är lite kiss. Jag tror. Nej, jag tycker inte. Vänta, vad sa hon? Hej. Fett. Fyra. Okej, då är jag... Oh my god, jag vill ha det. Okej, så vad är er hårtyp? Alltså ett B och en B och så. Alltså fyra. Tre C. Vad fan är ni? Jag har tre B och tre C. Jag tror att det är mellan tre C och tre B. Hon har också. Jag har fyra A eller... Okej, jag vet inte. Fyra B kanske. Och jag har tre C. Okej, name four hood black movies. Eller så här, hood eller black movies. Men vad heter det? Hur många? Fyra. Ska vi köra fyra var? Okej. Vi kommer få slut på alla. Okej. Nej, det är det jag vill göra. Men jag har inte alla igen. Okej, vänta. Poistik. Så jag kan inte uttala poistik. Vänta. Andra. Oh my god. Basketball. Okej. Vad var frågan igen? Svarta fyra. Du har sett jättemycket. Jag vet, men jag kan inte namnen. Niggas and the hood. Boys and the hood. Boys and the hood. Kan vi börja om? Kan vi börja om? Jag klipper ut! Okej, jag kan inte uttala! Okej! Pussar du vad? Så jag säger shit! Men alltså det är en hund! Okej, Boys in the Hood, Love and Basketball. Det sa på att du just sa också. Ja, och sen... Vad ska jag ta det fjärde? Vänta! Oh my god, okej, jag kommer inte på det. Okej, hitta mig, jag kör. Okej, Brown Sugar. New Jack Hill. Okej. The Line Between Love and Hate. The Best Man. Okej. Medea 1. Oh nej, de också. Vi kommer att avbröt så vi behövde filma mobilen. Men nu på sista frågan och det är vad tycker ni om interracial couples? Let me say my shit out. Okej, vad tycker ni? Vad ska vi säga så? Visst, det är svarta. Vad heter det? Alltså, det finns svarta killar som gör det bara för att få, alltså, de är inte klart vad de vill ha för de svarta tjejer för tillfället. Mm. Så de, you know, get it. Det där, that's wrong, like, alltså det där är liksom fel. Men om det är såhär, real love, då alltså. Ja, då det är varsågod. Då det, alltså vad ska vi säga?
Alltså det är det, alltså så här, om vi är äkta kärlek, man kan inte göra någonting. Yeah. Vi kan ändå inte göra någonting åt det. Yeah. Alltså vi kan inte göra någonting åt det. Okej, men jag tror jag. Men grejen är, alltså när det är så här en kille som är självhatande, eller typ värsta sin mamma, eller så här, samma så här hudfärg som honom, förstår ni? De som har samma hudfärg som honom, eller svarta tjejer allmänt, och säger jag går till vita eller latinas eller asians för att de är mer eleganta, de är mer sofistikerade, de är smartare, allt det där. De är inte så högljudda. Ja, exakt. Om de bashar svarta kvinnor, jag kommer aldrig supporta interracial couples om det handlar på grund av det, förstår ni? Yeah. Men ändå, varje gång jag ser en interracial couple, I be like, vad har de? Hon tänker faktiskt alltid så. Tjejen som är med dem vill oftast vara svart. Hon leker svart. Allt det där. För jag såg en video igår också. De intervjuar en svart man där. Som bara tycker man ska få se en nigga. Han bara, yeah, like, it's man är cool. Ja, exakt. Han bara, så han bara, it's cool, like, folk överdriver alla. Så han, alltså jag ser inte den här personen bredvid honom. Så han säger såhär, she says it more than me. Hon bara, oh, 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 white girl. Jag har sett den. Hon bara, babe. Fuck you, vilken babe. Alltså shit, det är såhär. Susanne fick ut allt nu. Var det alla frågor? Var det allt? Okej, så tack för att du kollade på den här videon. Oh my god, det var så länge sedan vi gjorde det här. Glöm inte att gilla. Vi har alltid fel här. Okay, jag kan säga att ni kollar om er fortsätter. Okej, så tack för att ni kollade på dagens video. Och glöm inte att gilla. Subscribe. Comment. Notification. Den här klockan. Ja, där. Nej, det är en big bell. Vad är det notifications. För att då kan ni bara notifikera sig. Vad är det som ser? Jag check when I land. My bitch 2-4 in the beast. I don't need her. Pull a drug top with an eater. New freezer. I woke up thinking about bands. Hop over jet to a check when I land.